So, Alter. Dieser Vorball. Welcher Vorball? Underbart, det här har varit jättetrevligt. Men det finns ett aber som faktiskt är lite tråkigt. Det är just att Patrik inte är här idag. Vi har en jättebra stand-in, men vi har inte repat in fler låtar än just en till med honom. Och det gjorde vi igår. Så vi kämpar på. Ni är, okay. Det är fantastiskt. Nu jävlar jag ser alla hamnande. Ända borta. They come from a land where the sun don't shine, running away from the cold. They traveled so far in the day of love, hoping their dreams would come true. Watching the waste of endless years, trying to make it together. And they will be there just to be free from the pain. And they won't surrender. Just lying. Wait for your chance. It's alright.